Nu ska jag berätta min bror. Min bror Jonathan Lejonhjärta. Det är nästan som en saga tycker jag. Och ändå är alltihop sant. Fast det vet ingen mer än Jonathan och jag. Alla i hela stan tyckte om Jonathan. Jonathan hette inte Lejonhjärta från början. Han hette Lejon, precis som mamma och jag. Jag heter Karl. Men Jonathan kallar mig för Skorpan. Bara för att han tycker så mycket om skorpor, säger han. Det var den där dagen jag hade fått veta att jag snart skulle dö. En av de där tanterna som mamma syr klänningar åt, det var hon som sa det. Vad är det, Skorpan? Är du ledsen? Jonathan, om inte jag ska dö. Ja, jag vet det. Hur kan det få vara så hemskt? Den del måste dö innan de fyllt 10 år ens. Vet du, Skorpan, jag tror inte att det är så hemskt. Det är väl hemskt? Bara ligga i jorden var dö. Det är bara skalet av det som ligger där nere. Du själv, du flyger iväg någon helt annanstans långt bort. Vart då? Till Nangijala. Nangijala? Det är någonstans bortom stjärnorna. Och där är det lägereldarnas och sagornas tid. Och där får du vara med om äventyr från morgon till kväll. Det blir någonting helt annat än att ligga här hemma i sängen och vara sjuk och hosta jämt. Va? I Nangijala blir du frisk och stark. Står jag på sjön du ljuva kanske en kväll, flyger en snövit duva hem till ditt kärr. Gå till ditt fönster lila, min kväll det är, som för en stund vill vila. Flyger en snövit duva hem till ditt kärr. Det är du, Skorpan. Du kanske också kommer flygande till mig någon kväll. Från Nangijala. Och så sitter du där på fönsterblecket som en snövit duva. Här. Honungsvatten, Skorpan. Jonathan, jag är rädd. Jag vill inte komma till Nangijala. Jag vill vara här hos dig. Ja, men jag kommer ju dit jag också. Så småningom. Så småningom, ja. Du kan ju leva tills du blir 90 år. För jag går och väntar på dig tills du blir 90 år. Ja, men även om jag blir 90 år så är det bara ungefär som 2 dagar hos dig. Och jag menar, 2 dagar kan du väl stå ut ensam. Du kan klättra i träd och göra upp en lägereld. Sitta nere vid ån och meta. Och så, rätt som det är när du får upp en abborre, så kommer jag flygande. Fast tänk vad det vore bra. Om det var du som kom först. Det var du som satt vid ån och meta. Och det var jag som kom flygande.
Men istället kanske jag måste leva här på jorden utan min skorpa. I 90 år kanske. Det var vad vi trodde. Men så blev det inte. Jonathan är i Nangijala nu. Vi hoppar och jag klarar mig. Men inte Jonathan. Käre Jonathan Lejon. Borde du inte egentligen ha hetat Jonathan Lejonhjärta? Du minns när vi läste i historieboken om en modig engelsk konung vid namn Rickard Lejonhjärta. Jag var inte med på Jonathans begravning. För jag var så sjuk. Hans gamla skolfröken höll tal för honom. Vad bra att hon hittade på det med Lejonhjärta. Det var verkligen bra. Jag är rädd. Tänk om inte Nangijala finns. Tänk om det bara är en sån här rolig sak som Jonathan brukar hitta på. Flyger en snövit tuva hem till ditt käll. Jonathan. Då är det sant. I Nangijala. I Körsbärsdalen. Sitter du nere vid ån när jag kommer? Nej. Jag är inte rädd längre. Hälsa till Nangijala. Jag kommer snart.
Jonathan! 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 Skorpan! Titta, jag kan simma! Ja, det är klart att du kan simma. Du är ju Nangijala nu. Jonathan, vi har kaniner! Åh, vad de är fina. Jonathan! Jag tar ut den och leka med. Titta! Vi har hästar också. Mm. Åh, vad fina de är. Det här är Grim och Fjalar. Gissa vilken som är din? Min? Men jag kan inte ens rida. Inte? Kunde du inte simma kanske? Jo, men kan jag rida också då? Ja, det är klart att du kan. Gissa vilken som är din? Den där vita kanske? Nej, där högg du ju sten. Grim, det är min häst. Fjalar är din. Åh, min häst. Sofia! Ja, så Jonathan, din bror har äntligen kommit nu. Ja, nu har han kommit. Det här är Sofia. Jaha, det här är Sofia det. Vad bra att ni kom. Jag har tagit med mig lite mat åt er. Tack ska du ha. Vi ses väl på Guldtuppen ikväll. Du kan gott ta Karl med dig. Nå, hur känns det att vara i Körsbärsdalen då? Jonathan och jag galopperar idag. Och jag kan simma. Oj, vad jag är fin. Och du är ännu finare. Du ser ut som en prins. Jonathan, Ja, du sa att Terry Nangijala fick vara med om äventyr från morgon till kväll. Om nätten också. Minns du det? mm. Det här verkar ju så lugnt så. Ja, men det finns äventyr här som inte borde få finnas. Finns det? Bli inte rädd nu, Skorpan. Kom ihåg att du heter Lejonhjärta nu. Skorpan Lejonhjärta. Vi får väl börja kalla det för Karl istället, annars kanske de skrattar åt det. Jag har aldrig varit på ett värdshus förut. Nej, det är väl inget farligt. Det är bara snälla människor här inne.
kommer Jonathan. Jonathan. Ja, här kommer Jonathan. Här kommer ju bröderna Lejonhjärta båda två. Det här det är min bror, Carl Lejonhjärta, som äntligen har kommit. Honom ska ni vara snälla mot. Precis lika snälla som ni har varit mot mig. Ja, det kan du lita på. Du och jag, vi ska nog bli lika goda vänner som Jonathan och jag. Jag heter Jussi, men jag kallas för Guldtuppen. Och Guldtuppen, ser du, honom kan du komma till när du vill. Glöm inte det, Carl Lejonhjärta. Nu ska du få någonting att äta. Kom. Budskapet kommer imorgon bitti. Kan du komma då? Ja, jag kommer. Har du berättat för Hubert? Nå, Karl, vad tyckte du om din häst då? Den finaste häst som finns. Vad är det för märkvärdigt med Sofia? Just det. Vad är det för märkvärdigt med Sofia? Jag undrar länge. Vad är det för en? Han heter Hubert. Han vet mycket väl vad det är för märkvärdigt med Sofia. Vadå? Sjung du min dal med brinnande röst, tyst dina heta sånger. Sjung markens gräs och susa vart träd, sakta om dagen som kommer. Sjung källa och flod, sjung stenar och jord, ge oss till tröst deras sånger. Och sjung du min dal och brinn i din tro på frihetens dag som kommer. Var de hälsoartigt på Sofia? Vad är det för något särskilt med henne då? Ja, säg det du. Vi kallar henne för duvdrottningen. Duvdrottningen? Jonathan, var du en av Sofias duvor då när du kom till mig? Ja, det är bara Sofias duvor som kan flyga genom himlen. Hur långt som helst. Och det är bara de som kan ta sig in i Törnrosdalen. Törnrosdalen? Det är så här, förstår du. Nangiala har 2 gröna dalar. Här ligger Körsbärsdalen. Och där borta, bortom bergen, ligger Törnrosdalen. Den dalen har Tengil och hans svarta ryttare erövrat. Han har gjort folket där till slavar. Men Sofias duvor, de flyger över berg och murar med sina budskap.
Jaså ni ska till Sofia. Vad ska ni göra där då? Jag är hennes trädgårdsdräng, det vet du väl? Ja, jag vet det, Jonathan. Och du är ute och jagar. Ja, jag tänkte skjuta med ett par vildkaniner. Jaså, trädgårdsdräng minsann. Men vad är det, Sofia? Varför ser du så ledsen ut? Jag hittade Violenta död med en pil i bröstet uppe i vargklyftan. Och budskapet var borta. Då är det som jag trodde i alla fall. Vi har en förrädare i körsbärsdalen. Tack och lov, där kommer Paloma. Har du ett bättre budskap åt mig den här gången, Paloma? Jag orkar inte höra om bara olyckor. Vad står det? Orvar greps igår och sitter nu fången i Katlagrottan. Någon i Körsbärsdalen har förrått hans gömställe. Ta reda på vem. Det är inte sant. Vem kan vara så usel? Jag vet inte. Inte än. Men Gud hjälpe honom när jag får veta det. Och här står lille Karl och ser så fundersam ut. Du får berätta allting för honom. Han måste ju också veta. Utan Orvar får Törnrosdalen aldrig sin frihet tillbaka. Det är han som leder kampen mot Tengil. Och nu sitter han fången i Katlagrottan. I Tengils land. Jonathan? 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 Vad är det? Vet alla om det här i Körsbärsdalen? Vadå? Det här med Sofia och hennes duvor som flyger med hemliga budskap över bergen. Nej. Bara de som vi tror att vi kan lita på. Men bland dem finns en som är förrädare. Skorpan. Du kommer att bli ensam i Ryttargården en tid. Va? Ja, jag måste ge mig iväg till Törnrosdalen. Vad är det du säger? Skäms du inte? Skorpan! Har inte fått vara ensam så det räcker. Ska du kasta dig gubben på Tengil, då tänker jag följa med. Jag tycker inte sitta i Ryttargården och vänta på dig. Du kanske inte ens kommer tillbaks. Skorpan! Skorpan. Jag kan inte ta med dig på någonting så farligt. Du förstår. Jag är Sofias närmaste man. Och jag måste rädda Orvar. Varför kan inte Sofia ge sig iväg själv då? Vi har inte råd att bli av med henne. Det är hon som leder kampen. Och det vet Tengil. Han har lovat att den som kan fånga henne död eller levande ska få 15 vita hästar i belöning. Hur många får den som fångar dig då?
Varför måste du göra sånt där som är så farligt? Skorpan. Det finns saker som man måste göra trots att det är så farligt. Varför då? Därför att annars är man ingen människa. Utan bara en liten lort. Jonathan! Är det säkert att du kommer tillbaka? Var inte ledsen, Skorpan. Det är säkert. Men vart ska du, Jonathan? Jag vet inte ens var du ska. Till Törnrosdalen. Och sen till Tengelsland. Till de uråldriga bergens berg. Nej, skjut inte. Vad gör du här? Så här långt hemifrån. Ute och rider bara. Och du är ute och jagar, säger jag. Kan man säga, ja. Du, Karl. Hälsa Jonathan att han tittar ner på Guldtuppen någon gång. Han är uppe i bergen och jagar varg. Sofia! Sofia! Nej men Karl, är du ute så här sent? Det är Hubert som är förrädaren. Nej Karl, det är det inte. Jo, jag lovar. Jag såg när han försökte skjuta en av dina duvor. Vem som helst, men inte Hubert. Han slåss för friheten, precis som vi. Sofia, Ja, har du hört något från Jonathan? varken gott eller ont. Är det svårt att vara ensam? Jag längtar efter Jonathan. Jonathan! Ja, Jonathan. Jag kommer. Jag gör det. Jag är ingen liten lort.
Har han redan varit här? Då skulle han väl ha väntat. Vem kan det då vara? Jag ska skära öronen av honom om han inte kommer i tid den här gången heller. Gör han för nyttan där, karl? Skjuter brevduvor. Det är väl i alla fall dags att sätta Katla-märket på. Så man vet var han hör hemma. Det ska bli med ett sant nöje. Titta. Där kommer han äntligen. Dags att komma nu. Jussi. Det här är från duvan jag sköt i natt. Att Lejonhjärta är på fri fot, det vet vi. 100 man jagar honom dag och natt. Han lever. Ta reda på var Lejonhjärta gömmer sig. Det är vad vi behöver dig för. Han har en liten bror hemma i Körsbärsdalen som han älskar över allt annat. Man kunde använda honom som lockbete och få både Sofia och Lejonhjärta på kroken. Dumskalle. Varför har du inte kläckt ur det tidigare? Jag vill inte att ni ska göra pojken något illa. Jag är liksom lite rädd om honom. Du har väl inte glömt lösenordet, va? All makt åt Tengil, vår befriare. Nej, det har jag inte glömt. Och Tengil har väl inte glömt sitt löfte till mig. Jussi, hövding över Körsbärsdalen. Det har han lovat. Visst. Och Katla-märket ska du också ha. Släpp! Nej! Nej! Nu vet du för eviga tider att du är en av de våra. Så förrädare du är! Den där. Det blir en god bit för Katla. Ta ut hästarna du. Titta, där kommer de ju. Hur länge har du legat där och spionerat då? Låt bli! Ja. Var hör du hemma då? Körsbärsdalen eller Törnrosdalen? Var bor du? Törnrosdalen. Det ska vi nog ta reda på. Vad hade du där uppe i bergen att göra? Jag skulle bara titta på månskenet. Jaså du. Vilka är dina föräldrar då? Mina föräldrar? Mm. Jag bor hos min farfar. Vad heter han då? Vad han heter? Mm. Bara farfar. Du är visst lite dum du va? Var i Törnrosdalen bor han då? I ett litet hus. Den farfan och det huset ska du få visa oss.
Lösen. All makt åt Tengil, vår befriare. Och den där figuren då? Vem är det? En liten dumming som vi hittade upp i bergen. Jag tycker du ska fråga dina mannar hur han kunde komma ut ur Törnrosdalen igår kväll. Utan att någon såg det. Vem var det som hade vakten Ja, igår ja, kväll? det där får du reda upp bäst du kan. Maka på det, vi ska in! Dit före du och visa vägen. Sök igenom vagnen. Nå, var har du din farfar? Är det långt kvar? Nej, inte så värst. Varför stannar du? Hörru! Känner du igen den här ungen? Hörru du. Om du inte hittar din farfar snart så kastar vi dig i Katlagrottan. Hjälp mig, rädda mig. Se att det är min farfar. Vad menar du med att vara borta så länge? Lille pojke, vad har du gjort? Eftersom du kommer hem med soldater. Och hur ser du efter dina barnbarn, gubbe? Vet om att den här ungen har varit långt borta i bergen. Där är dödsstraff på att vara. Olycksaliga unge, har du det? Det har han. För att se på månskenet. Är du verkligen så galen, pojk? Ja, du själv då? Om du inte sköter det bättre så har du snart inga barnbarn kvar, du! Så ja, det är över nu. Jag skulle önska att du var min farfar. Jaså? Ja, din farfar kan jag väl vara, men annars heter jag Mattias. Vad heter du då? Jag heter... Snälla Mattias, mitt namn är hemligt. Men du kan kalla mig för Skorpan. Skorpan? Du, vakna. Kom ska du få se någonting. Skorpan Lejonhjärta. Va? Jag har inte sagt att jag heter Lejonhjärta. Nej, det har du inte sagt. För det är ett namn som man inte ska säga högt här i Törnrosdalen. Kom du, Skorpan. Ja, ska vi se. Gå ner du. Gå ner du bara. Det är inget farligt.
Jonathan. Tycker du illa om att jag kommer? Nej, Skorpan. Jag som har längtat efter dig så. Du skrek. Du skrek på hjälp. Varför skrek du? Jag såg Katla. Jag såg vad Katla gjorde. Jonathan, jag vet vem förrädaren är i Körsbärsdalen. Det är Jussi. Flyg min Bianca över Nangialas berg till Körsbärsdalen. Flyg till Sofia med förrädarens namn under din vinge. Vad gör du ute, gubbe? Ja, jag ville bara... Spring iväg till farfar, fort, fort. Det är ju så fint väder ikväll. Fint väder. Du vet väl att det är dödsstraff på att vara ute efter solnedgången? En olydig gammal farfar, det är vad du är. Förresten, var har du pojken? Pojken? Pojken... Här! Här är han. Ska du inte upp i bergen och se på månskenet, va? Vad var det du hette nu igen, din lille luver? Skorpan. Skorpan. Du kanske kan tala om för din farfar hur det kommer att gå för honom och för dig. Om ni inte håller inne efter solnedgången. Kom så går vi in, Skorpan. Hörde du, gubbe? Du vet inte om den där lejonhjärta finns någonstans i krokarna? Lejonhjärta? Jag känner ingen lejonhjärta. Nej, det är tur för dig det, för du vet väl att det blir dödsstraff för den som håller honom gömd. Dödsstraffa mig hit och dödsstraffa mig dit. Det är det enda de där människorna tänker på. Folk i Törnrosdalen, från de uråldriga bergens berg, över de uråldriga flodernas flod har er befriare kommit. Tengil av Karmanjaka har något att säga er. Detta säger vår nådige furste. Han är missnöjd med folket i Törnrosdalen. Lejonhjärta är ännu inte funnen. Törnrosdalens folk gömmer honom. Vår nådige furstes tålamod är snart slut. Han kommer att bestraffa Törnrosdalen hårt och skoningslöst. Men ännu en tid väntar vår nådige furste med den blodiga bestraffningen. Hör på, vårt folk! Han kommer till och med att utfästa en belöning. 20 vita hästar får den som fångar lejonhjärta åt honom. Då ska jag knipa den räven. Har du inget hut i dig? Nej, det har jag inte. Inte mycket. Jonathan! Är du alldeles från vettet?
Ja, men jag måste väl också se vad som sker. Vår nådige furste har ännu ett ärende. Alla arbetsföra män i Törnrosdalen, stig fram! Vad ska han göra med dem? Han tar dem till Karmanjaka. Där får de släppa fram sten till Tengils fästning. Den som han har byggt blir de uråldriga bergens berg. Där får de släpa tills de inte orkar mer. Och så får Katla dem. Nej! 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 Tyrann! En gång ska du också dö! Har du tänkt på det? Var slut den här gången. På andra sidan muren. Ja, när den blir färdig förstås. Och sen? Sen ska det ske som jag kommit hit för. Att befria Orvar ur Katlagrottan. Jonathan? Vem är Katla? Är ni alldeles från vettet, båda två? Ska ni låta luckan stå öppen utan att någon står på vakt? Pränta in det här i skallen, Skorpan. Aldrig låta Jonathan vara där nere utan att luckan är stängd. Kom ihåg att vi lever i ett land där Tengil regerar. Jag är ledsen, Mattias. Vi glömde oss. Här har du mera jord till din åker. Mörk ska natten vara i Törnrosdalen. För här finns så många ögon som vill se sånt som de inte ska se. Vad är det frågan om? Vad är det frågan om här? Det ska du snart få se. Upp med dig! Den där lejonhjärta, den tror jag inte finns. Det är någonting som ni har hittat på bara för att få gå och skräpa ner hos folk. Akta dig, gubbe, så att du skär öronen av dig. Och näsan också kanske.
Titta! Titta, det brinner! Är ni alldeles från vettet? Ska ni vräka ut ull framför en eldstad där det brinner för fullt? Tig det! Annars så vet jag flera sätt att få dig tyst. Ska ni inte röja upp efter er? Titta här, det ser ut som en svinstia. Röj upp med din svinstia själv, du gubbe. De går in i stallet. Du har 2 hästar som du inte behöver. Sätt ditt bomärke på den här. Varför ska jag göra det? Det betyder att du med glädje ger Tengil dina hästar. Jag känner ingen sån glädje. Det gör du visst det. Vi skickar en man från Karmanjaka ikväll. Han hämtar hästarna. Och om livet är dig kärt så ger du honom brickan i ditt bomärke på. Tengil vill ha bevis på att du ger dina hästar frivilligt. Frivilligt? Ska man skratta eller ska man gråta? Det får du göra vilket du vill. Om du skulle klä dig som Tengil-soldat, Jonathan. Det hjälper oss inte, Mattias. Sådär, gråt inte i soppan, lilla skorpan. Det är tillräckligt mycket vatten i den där förut. Lösenordet. Bara jag hade det där lösenordet. Varför lösenord? Ja, man måste ha lösen för att passera ut och in genom stadsporten. Det vet jag väl. Det hörde jag av Jussi när jag låg i grotta. Ja, då för någonting. Kommer du ihåg det? Ja, Allmakt och Tengil var befriare. Lilla skorpan, vet du en sak? Jag tycker om dig. Ta väl vara på dig, Mattias. Tills vi ses igen. Du också. Ta väl vara på dig, Jonathan Lejonhjärta. Adjö då, lille pojk. Glöm inte din farfar. Nej, jag ska aldrig glömma dig. Aldrig. Du, farfar. Tror vi hittar Orvar? Jag ska gå här och önska det. Men farfar, Ja, tänk om inte Jonathan är i skogen och väntar på mig nu då? Tänk om han inte kommer ut i porten? Hörru du, gubbe. Stallet är ju tomt. Var har du dina hästar? mina hästar, de har ni ju för bövelen redan varit här och hämtat. Va? Hämtat? Hör efter i porten så får du höra. Det här förstår jag inte. Kan jag hjälpa att ni virrar till det så att den ena träskallen inte vet vad den andra gör?
Karmafallet. De uråldriga flodernas flod. Nu ska vi äta och sova. Imorgon måste vi fortsätta till fots. Men Grim och Fjora då? De är trygga här tills vi kommer tillbaka. Där på andra sidan ligger Karmanjaka, Tengils land. Sitter vi i lägereld, du och jag. Det har jag längtat efter i hela mitt liv. Lägereldarnas och sagornas tid. Minns du att du sa det? Fast då visste jag inte att sagorna skulle vara så onda här i Nangijala. Måste det vara det jämt då? Nej. När slutstriden är över, då blir väl sagorna vackra igen. Livet lätt och enkelt att leva. Men slutstriden, förstår du, Skorpan. Det kommer att bli en ond saga som handlar bara om död. Och den striden, den måste Orvar leda. Jag duger inte till att döda någon. Nej. Jag vet det. Jonathan, jag är rädd. Hon kan inte komma hit. Hon är ett vidunder. En drakhona uppstigen från urtiden. Lika grym som Tengil själv. När han blåser i sin stridslud och lyder hon blint, då kommer hon krypande till honom som en hund. Där uppe ligger Tengilsborg. Var ligger Katlagrottan då? Kom.
Order från Tengil! De svarta hämtarna kommer med Katla ikväll. Gå in och tala om för den grisen att nu får han mat för sista gången här i livet. Vad är det han brukar säga? Orvar kan dö men inte friheten. Det kan han ju tala om för Katla ikväll. Får vi se vad hon svarar. Där kan vi väl aldrig komma in? Nej, inte genom kopparporten. Men i sagorna så berättas det om en annan ingång. Norr om bergen. Ja, den här är det. Jag vet inte vad som väntar i mörkret där inne. Men dit ska jag. Det kommer att bli en lång och svår väg. Så det kan dröja innan jag kommer tillbaka. Om du går dit in, då följer jag med. Jaha du, orvar från Törnerosdalen. De svarta hämtarna är på väg. Tengil har bestämt att du ska få ha en fackla hos dig i dina sista stunder. Så att du vänjer dig vid ljus igen. Så att du kan se Katla när du möter henne. Vem är du som kommer på så ovanliga vägar? Jag heter Jonathan Lejonhjärta. Och med mig har jag min bror Karl Lejonhjärta. Vi har kommit för att befria dig, Orvar. Jonathan? Skorpan, försök med låset. Jag har hört talas om när jag var i Törnrosdalen. Jag ska nog få ut det härifrån. Han är borta, han har flyttat in i berget. Han är borta! Det är ju omöjligt, vi har ju vaktat. Det är omöjligt! Fångarna har flytt! Fångarna rymt! Men fångarna har flytt! Du, rid till Tengelsborg och rapportera! Rid! Varsko alla posteringar, sätt ut vakter! Iväg, fort!
Spärra bron! Orvar, vänta. Ta de här kläderna. Så låtsas vi att du är Tengil-soldat och vi är dina fångar. Stinker. Hat och förtryck. Det får stinka vad det vill. Huvudsaken är hjälper oss hem till Törnrosdalen. Spärra alla vägar ut ur Karamanjaka! Fången har flytt! Ja. Lösen. All makt åt Tengil, vår befriare. Och de två? Två fångar som ska ge upplysningar om vapengömmeri i Törnrosdalen. Order från Tengil. Ger i vägen alla lymlar. Raska på. Det är en besvärlig ända. Vad tar ni er till? Här är ett order att ingen får passera. Ja, kom igen! Tror du att du vågar det? Nej, jag gör ändå. Jag vill inte vara någon liten lort. Jag kommer tillbaka och hämtar dig, bara Orvar är i säkerhet. Ja! Sofia! Nej men Karl! Vad gör du här? Var är Jonathan? Han är just räddat Orvar och Katlagrottan. Vad säger du? Nej, det menar du inte. Det var den bästa nyhet vi kunde få. Nu ska ni se att det reder sig för Törnrosdalen. Vart är ni på väg då? Jussi ska visa oss var man bäst kan bryta igenom muren. Jussi? Jussi, ja. Det var Karl Lejonhjärta att man skulle träffa dig här. Sofia, hur mår Duvna? Hur mår Bianca? Bianca kom aldrig tillbaka från Törnrosdalen. Hon måste ha blivit skjuten. Ja, jag förstod det. Det är Jussi som är förrädaren. Ja, jag trodde det var jag som var förrädaren. Ja, Karl, du häver då ur dig beskyllningar åt alla håll. Du får sluta med det. Ber om förlåtelse, Hubert. Jussi då?
Fråga honom vilka han brukar möta uppe i bergen. Fråga honom hur han gjorde när han förrådde orvar. Jussi, öppna skjortan och visa vad du har på ditt bröst. Så, vad är det för dumheter? Vi har ju bråttom, vi måste skynda oss. Inte så bråttom, Jussi. Visa ditt bröst. Räddare. Förbannelse över dig och det som du gjort, Törnrosdalen. Nej, Hubert. Låt honom löpa. Jag ska straffa dig, Sofia! När jag kommer som hövding över Körsbärsdalen så ska jag straffa dig hårt! Arma Jussi. Du kommer aldrig mer till Körsbärsdalen. Till Karmafallet kommer du och ingen annanstans. När kommer de? Vi kan inte hålla det här hemligt hur länge som helst. De är på väg, Orvar. Ja. Ryttarna har redan passerat bergen. Gör de kanske här ikväll. Alltså. Eller i natt. Inte vara otålig nu. Vi behöver varenda en från Körsbärsdalen. Alla som är beredda att slåss. Alla är beredda att slåss, Orvar. Alla som kan. Och de är på väg hit. Folket i Törnrosdalen svält. Ja, men vi får bröd. Våra fåror är på väg över bergen med bröd. Och vapen. Ja, det är bra. Stridens dag. Befrielsens dag. Befria dalen från Tengils män. Döda menar du alltså? Ja, vad skulle jag annars mena? Nej, det är klart. Men jag kan inte döda någon, det vet du, Orvar. Om alla skulle tänka som du så skulle ondskan regera i all evinnerlighet. Om alla tänkte som Jonathan skulle det inte finnas någon ondska. Så det så. Men där får du avgöra själv, Jonathan. Du har gjort tillräckligt för oss och för Törnrosdalen. Bara att du finns där, bara att du är där skulle betyda mycket. Bara att folk får se Lejonhjärta mitt ibland dem, det skulle betyda mod. Nej, kom med mig du, Skorpan. Vad bra det är att ha en farfar. Ja, det är klart det är bra att ha en farfar. Men det är ganska bra att ha en skorpa ibland också. Det är dags. Flyg högt idag. Du bär budskap till alla som ser dig. Att stridens dag är inne. Och frihetens, hoppas jag.
att han ska dö. Får jag försöka låta bli det då? Åh. Jonathan! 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 Jonathan Lejonhjärta. Du behövs där ute. Fjalar har kommit. Då ger vi oss väg! Ja! Segern är vår! Mattias! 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 Mattias, de flyr! Vi vinner!
Vi är fria. Men vad har det inte kostat i människoliv? Jag ska bara gå in till farfar. Ja, men Mattias, du förstår, han... Skorpan. Mattias har gett sitt liv för Törnrosdalens frihet. Törnrosdalen kan varken sörja sina döda i ro eller glädja sig åt sin frihet så länge Katla finns. Ge mig luren så ska jag fjättra Katla i sin håla. Nej, Orvar. Det är jag som måste göra det. Så länge jag har den här så behöver jag inte vara rädd för Katla. Och sen ses vi i Körsbärsdalen allihop. Det gör vi. Hoppas jag. Här har Katla gått fram. Hon har sökt sig hem till Katlagrottan. Vad ska vi göra nu? Kom, vi måste härifrån. Katla. Kom inte längre. Kom. Du rör inte Skorpan i Tvidunder! Hör du det? Du rör honom inte!
finns sagor som inte borde få finnas. Nu vet du vad jag menar med det. Jag har ingen farfar längre. Vad tror Mattias är nu? Han är i Nangelima. Där är Mattias nu. Ja. Jag vet. Han bor i en liten gård i Äppeldalen. Där är det dags att plocka äpplen nu. Jag borde vara där och hjälpa honom. Han är för gammal för att klättra på stegar. Kunde vi bo hos honom i Mattisgården. I Äppeldalen. Nangelima. Och hjälpa honom med äpplena. Vad är det, Jonathan? Det börjar bli mörkt. Gör upp en eld. Karl Lejonhjärta. Skorpan. Mm. Det är någonting som jag måste berätta för dig. Vadå? Katla brände mig. Jag håller på att bli förlamad. Vadå? Jag kan inte röra benen. Och snart kan jag inte röra armarna heller. Jag tror inte det går över då. Om du får vila lite. Nej, Skorpan. Det går aldrig över. Bara om jag kunde komma till Nangelima. Om vi kommer till Nangelima. Blir det bra då? Minns du när det brann? Och vi hoppade, du och jag. Jag tog dig på ryggen. Och jag kom till Nangiala. Ja. Det glömmer jag aldrig. Och jag tänkte om vi kunde hoppa en gång till. Du och jag. Utför stupet där borta. Kommer vi till Nangelima då? Mm. Tänk. Vi kan hoppa sen till Nangelima. Mattias kommer bli häpen. Men Grim och Fjala då? De står redan vid stigen vid Nangelima och väntar på oss. Och de dog av Katlas eld. Det är bara skalet av dem som ligger där borta. Jonathan. Ta dig på ryggen. Du har gjort det för mig en gång. Så det blir rättvist. Tror du att du vågar hos Skorpan Lejonhjärta? Ja. Jag får sitta hos dig tills det blir alldeles mörkt. Jag vågar. Annars är jag bara en liten lort. Skorpan Lejonhjärta. Är du rädd? Nej. Jo. Men jag gör det ändå. Jag gör det nu. Så blir jag aldrig mera rädd. Jag ser ljuset. Jonathan. Nangelima. Jag ser ljuset. Jag ser ljuset.